Alltså jag tycker det är väldigt bra att läsa samhäll för att jag valde då beteende och jag tycker de ämnena är väldigt intressanta. Där vi har typ ledarskap och kommunikation och sånt som är väldigt roligt. Men det är väl just för att det är en väldigt bred linje. Man kan bli väldigt mycket, man har många valmöjligheter i livet. Samhällsundervisningen är mycket upplagd för att just se vilka faktorer som gör att vi har det samhället vi har idag. Internationella relationer har vi gjort ganska nyligen nu. Och lite grann om hur Sverige styrs och politik och sånt. Så det kan man tänka är ganska, ganska stor del av det. FN-rollspelet är Katedralskolans årliga rollspel. Där delegater från både andra och tredje ring får klä ut sig och då vara ett land som man företräder i en generalförsamling och i olika utskott. Det finns ju samhällssamhäll. Sen finns det samhällsbeteende och jag valde samhällsbeteende. Och där kan vi läsa om ledarskap och organisation och vi får lära oss om kommunikation och psykologi. Sen har vi även till exempel historia som också är väldigt viktigt att man gillar om man går då samhällssamhäll som jag gör. Och då helt enkelt veta vad som har hänt i vår tid. Sen finns det även massa tillvalskurser man kan välja som till exempel internationell ekonomi och privatjuridik. Det är väldigt hög studiemotivation, så det är väldigt många som faktiskt tycker om att plugga. Fantastiskt, det är väldigt härlig stämning, det är väldigt härliga personer. Gillar, vad ska man säga, lokalerna väldigt mycket, det är väldigt fräscht och härligt.